representing Tuva Helgesson. I woke up like this. Nej, det gjorde jag inte, men jag visar mig inte osminkad för er, och det vet ni om tyvärr. Så jag får låtsas att jag vaknade upp så här helt enkelt. Men idag ska jag göra en Thailand vlogg och alltså jag vet inte hur det kommer gå, för jag är inte bra på det här. Jag är inte van vid det här. Jag vet ingenting. Jag vet att jag är så jävla nojig för att jag ska åka flygplan, och jag åkte flygplan för några år sedan. Så jag bara åkt flygplan en gång. Då hade jag inte social förbi och panikångest, så att ja, vi får se hur det går. Jag är skitnervös, och det känns som att jag kommer börja gråta när fan som helst, för att jag har riktig panik. Alltså jag pallar inte, jag vill typ inte dit. Fattar inte vad som fick mig att tro att jag kunde klara av att åka dit. Men vi ska inte börja det negativt. Jag ska i alla fall locka mitt hår snart, för att alltså jag hatar när det är platt, och jag har naturligt platt hår, och jag fucking hatar det. Så att ja. Varför jag tror att jag kommer klara det, jag kommer fucka totalt. Jag kommer fucking typ svimma eller någonting, jag kommer inte klara det. Tänk att du ska sitta på ett fucking flyg instängd med fucking människor i 11 timmar utan internet. Om jag får en panikattack eller någonting kommer jag inte kunna gå någonstans. Alltså just nu känns det som att jag hellre dör än att åka dit, helt seriöst. Enda anledningen till att jag ens ville åka dit var för att de hade KFC. Men sen kom jag på att de har det i Malmö också. Så att allt är egentligen så jävla onödigt, på riktigt. Ja, nu ska jag höra på Eminem, för att han är den enda som fucking räddar mig. Alltså på riktigt, jag skojar inte. Han är den enda som förstår mig. Han får mig att må bra. Han får mig att vilja le när jag inte ens vill le. Så nu måste du lyssna på honom, annars kommer jag fucking bryta ihop totalt. Nu sitter vi på taget, vi ska till Köpenhamn. Vi ska till Köpenhamn. Vi ska åka flygplan i 11 timmar. Bajsa på 11 timmar. Då bajsar man på flygplan stora, så åker tarmarna ut. Inga bajs. Vi pratar inte mer. Nu sitter vi och äter. Vi väntar på att flyget ska åka, men det kan inte åka förrän vi har kommit på det, förstår ni? Och nu är vi inte på flyget. Nej, no shit. Vi reserverar mat. Kolla vad stort glas. Akta Tuva, det är fischar. Ska vi snart gå in i flyget, för det ska snart köra iväg. Så vi... Det är jätteläskigt. Ja, mamma är... filma flyget. Ja, mamma är skiträdd, ni måste kolla. Det ser ut som typ ett så här barnkanalenflyg. Ja. Nej, men förlåt, vi har inte pratat så mycket, men det har varit så här mycket folk. Och vi, alltså, det är inte kul att filma mellan folk, för alla stirrar på en. Jävla, ja, alltså, de glor på en. Jag går runt med min boyfriend-pilot och de bara bitchblickar mig. Jag fattar inte varför, bara för att de inte har någon pojkvän. Men om vi inte hörs så har jag dött. För man vet aldrig. Och vi hörs senare om vi har landat, så att säga. Man vet ju aldrig, det kan hända någonting, och vi är väldigt rädda, och... Jag kanske får en panikattack och dör. Om ni har tur så kanske hon skämmer när planet lyfter. Men jag har inte tur. Eller? Nej. Det är inte okej, vi har ingen fönsterplats, och vi sitter inte bra. Vi håller på att dö, vi kommer dö. Paniken sprider sig. Ja, vi, alltså jag... Har du varit med om så här trångt? Nej, min pojkvän skulle stötta mig allt vad han kan, men det hjälper inte. Jag måste ha M&M. Jag vet inte vad jag måste ha. Jag pallar inte mer, och vi kommer inte att överleva. Jag är ledsen. Det här är det värsta jag varit med om i hela mitt liv. Tuva Helgesson kommer att dö. Jag tycker inte att det här är okej. Jag tycker alla barn i samhället har rätt till en fönsterplats. Jag har fått en liten TV här, men om vi krockar så kommer ändå skärmen gå sönder. Så det här är inte positivt. You suck. Det känns som en karusell här. Är du rädd eller? Ja. Jag blir avkort. Jag kommer spä. Hej då, nu dör vi. Jag har inte ens sagt vad jag är, men jag är i alla fall framme i Thailand nu. Jag har varit det ett tag, men vi har typ inte fått checka in på hotellet och sånt där, så att, ja. Först ber jag om ursäkt för att jag inte har filmat så mycket, för att alltså jag fick typ panik på flyget. Alltså det var fucking 11 timmar, och någon jävla snurrung som höll på att sparka på min stol bakifrån, och det var så jävla trångt, ni vet. Man satt så här och bara, och så typ somnade jag typ
10 minuter varje timme. Så drömde jag typ att planet skulle störtas när jag vaknade. Jag bara, jag har faktiskt haft fett mycket panik och det har varit för mycket folk och liksom jag orkar inte. Visste att det skulle bli så här, men ja. Klarade i alla fall. I'm here now. Vill ni ha en room tower? Tar vi en balkong här. Nu ska vi se. Skitmysigt. Där ligger min pojkvän. Gud, det var lite så som päron. En sak till, en positiv grej med den här resan. Det var att det var världens snyggaste, vad heter det? Flygvännins man. Alltså Britt, ni fattar inte hur snygg jag var. Alltså, hans smilegruppa var så gullig när han fucking låg och jag ville bara äta upp honom. Jag vill be om ursäkt om jag är seg, fast jag har varit uppe typ så här 40 timmar, 50 snart. Alltså jag är bara allmänt seg, alltså egentligen gillar jag inte värme så jag vet inte vad jag gör här, men YOLO. Så hallå, jag gick och la mig för att jag var skittrött. Nu vaknade jag. Nej, det är ingen ström här. Alltså jag ser ingenting och jag är helt fucking själv på hotellrummet. Alltså Britt, jag är skiträdd för mörka, alltså Britt. Men vi kommer snart dö så jag kommer inte ha en lampa. Alltså Britt, jag fattar ingenting. Kan jag gå ut istället? Ah gud, ni måste se utsikten. It's so fint. Nej men förlåt för att jag är seg, men alltså jag gillar inte förändringar. Jag gillar inte att komma till ett nytt ställe för jag fattar ingenting. Extra jobbigt för mig, för när folk pratar med mig så blir det så bara, för i och med att jag inte kan engelska och de kan inte heller så jättebra engelska, så blir det så bara, vad fan säger du? Alltså jag kan typ inte ens tänka på att ta det lugnt här för att jag tänker bara på hemresan. Alltså för att hitresan var så jävla jobbig för mig, så ni fattar. Jag åkte klockan 1, kom hem liksom 23. Eller vi landade 23. Och liksom har inget internet, ingenting. Och hittade en massa människor, klaustrofobi. Så här jävla trångt och sådär varmt. Och du kan inte fälla ner stolen heller för att du måste sitta så här. Sen är det någon jävel som står och sparkar på stolen bakifrån. Man bara kul. Jag vill inte sluta prata med er för att ni känns som en trygghet, fast ni typ inte kan hjälpa mig. Men det känns som en trygghet ändå. Och jag är som sagt skitmörkrädd. Klockan är bara 7, så alltså jag typ sovit hela dagen. Vi får se hur det går. Alltså på riktigt nu, det är en kille på min balkong. Jag har i alla fall lyckats sätta igång ljuset, men alltså, så det är en kille på min balkong. Alltså jag svär på mitt liv. Fan ska jag göra? Alltså han stirrar in. Alltså jag är skiträdd nu. Jag vet inte som jag har låst balkongdörren. Fan, han skaffade ingen jävla balkong. Oh my god, kolla vad mamma kom med till mig. Alltså äkta bror på riktigt. Alltså jag älskar KFC, det är det bästa jag vet. Liksom på grund av KFC jag ens åkte hit. Alltså ni måste äta KFC, det är det godaste som finns i Sapen nu. Så han har varit där skitlänge nu, alltså på riktigt. Jag känner bara för att gå till honom och bara, alltså på riktigt, du får en avsugning om du drar härifrån. Bitch, hejdå. Så jag hade tänkt att sova nu, men det går ju inte för att han är fortfarande kvar. Han har varit där i typ en timme nu. Och jag vågar liksom inte gå och liksom så här dra för, vad heter det, gardinerna. För att då kanske han ställer sig ännu närmare och bara. Jag vågar inte somna heller för att han kollar ju på mig. Alltså fan, det är skitobekvämt. Jag vågar inte gå och säga till han heller. Ska jag bara, hello främling, can you please go härifrån? Wish me good luck för fan. Jag är konstigt som tycker att det hade varit mysigare att sova här mellan sängarna än själva i sängen. Det är liksom samma med inkrypen. Fan vad gött. Ja, nu är det en ny dag och nu ska vi snacka ner och bada. För jag har faktiskt inte badat för jag var skittrött så jag gick och la mig direkt. Skit mycket komplex för att jag har ingen concealer och ni vet hur mycket jag hatar mina ringar under ögonen. Alltså det ser ut som att någon har slagit mig, vill ni se? Och jag har i alla fall ögonbryn och lösen och frans alltså. Nej, men nu ska jag gå ner och bada, så vi hörs! Vad tycker ni om mina fötter? Skor, menar jag. Det ser ut som jag bara har 4 tår. Nu kan inte jag göra den här, mamma. Salt. Nu är vi i poolen och det är jättemysigt. Här är ingen i denna poolen. För att någon har kissat här, så det är därför ingen är här. Det är bara vi som är här. Nej, men ärligt talat, jag vet inte varför ingen vill vara här. Och här, det finns en sån här solstol här. Havet är djupt.
havet är djupt. Oj, är det lite kallt, Annika? Annika! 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 Jag kallar min mamma Mammika, för det är en blandning mellan mamma och Annika. Kallt, Mammika! Är det kallt, Mammika? Om ni inte visste det så är jag inte jättebra på att simma. På semester så kan det ju vara bra att träna ibland, eller hur, Annika? Så man får lite fitta kroppar. Och i armhävningar deluxe. Vad jobbigt. Sluta blotta dina bröst på min kamera, mamma. Send me you looking for. Oh my god! Oh my god! We have bubbles! Bubbles! Oh my god! My bubbles! My bubbles! My bubbles! Men jag vet vad kvar! Men Annika, har du inte knäppa i här min? Annika vill att jag knäpper hennes BH, men ni vet, tvälgisarna har inte tid med det. Nej, jag vet bara att jag gick därifrån. Jag har en sån här bubbla rakt i rövhållet på mig, så det rensar mitt rövhåll från bajs och annat skit. Det kan jag inte tro. Jag orkar med detta. Nej, det är spelat jag med. Jag vet. Jag så ni ska bara veta vilken översvämning det är. Till Thailand. Ja, och det regnar. Och värme. Solat. Och vad? Plötsligt. Du vet inte vad som berättar röst. Så lyssna, ni ska se det här. Det här är det sjukaste jag vet. Jag är rädd, förstår ni? Jag skakar. Var gick vi? Jag kollar här nu. Är ni beredda? Alltså, ser ni eller? Alltså, det ligger på riktigt en man och bara dör. Och vissa ställen är typ över anklarna. Alltså, jag tror inte man ser så, alltså, hur sjukt det är i kameran. Men det är sjukt, alltså, tro mig. Det åskar och blixtrar och jag är rädd och jag har inget internet, jag har ingen el, jag har ingenting, jag vill dö. Jag tror det här ska bli kul, men nej, det blir det inte. Och så synd om alla som säljer grejer och sånt och så får de vatten på sina grejer och det här är inte kul. Ser ni som det blixtrar? Ser ni? Så jag tycker så synd. Jag lockade mitt hår och det fucking regnar. Kul. Nej. Alltså, hur kan folk leva så? Och samtidigt tror jag att du har översvämning och sånt här, men fattar ni skitigt inte vattnet är? Alltså, den förekommer inte på kameran, men alltså, ni ska bara veta hur äckligt. Alltså, det är det sjukaste jag varit med om. Och vet ni vad jag såg? Jag såg någon i fönstret. Alltså, en kille som stod bara och strippar. Nu ser inte ni, men där är såna här... Kanske inte ser, men det är såna här fönster som stod där seriöst någon och strippar och jag blev skiträdd. Ja, tills man flyger ut. Varför kan inte jag sitta där? Jag vet inte, för att jag är min tur. Ja, men du får tänka att jag är smalare än dig och jag väger mindre och jag får flyga ut. Nej, det är den som väger, men jag flyger längst. Har inte en skicka någon gång. Nej, men mamma, den som väger minst, den flyger ju lättast ut. Nej, jag tackar mig till.
Fy fan vad fint! Vad vackert att ha i det! Åh, vad vackert att ha i det! Jag filmar det! Nu kommer ni med till Välgesons YouTube-kanal! Hoppas du trillar ut, mamma. Det hade varit så jävla kul. Kolla! Hade ni fångat mig eller hade ni skrattat? Jag tror inte det. Jag skrattade. Filma min outfit. Hur jävla vart det sperma i ansiktet? Nu är det slut. Turist. Alltså min fot har somnat, jag kommer ju dö. Nej, det var inte kallt. Alltså hallå, här är stenar. Som jag trampar på en krabba så dör jag. Man sjunker ju ner i sanden. Nej, vi kan inte vara här. Jag kan inte vara här om det ens. Jag vill hem. Så då kommer det vara en stor, fet silverfisk här. Nej, alltså nej. Det är jättemånga där. Jag klarar inte av det. Såhär, ja. Kan man stampa här? Vad? Kan man stampa här? Nej, jag kan inte gå på botten. Där är någonting här. Jag ska bara köra en sån här tampa. Nu ska vi till ett köpcenter och vi ska handla godis. Smile for the camera everybody, you're going to Välgesons channel. Någon säger mig varför de har tänder på alla chipsen. Tycker ni det är fräscht? Tycker ni det är fräscht? Tycker ni det? Åh, oh, vet du vad? Nej, jag glömde vad det heter. Jag tänkte säga ananas. Vänta, vad heter det? Åh, oh, mango. Mango! Det var till min vlogg. Mango! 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 KFC. It's the right food for me. Meet me at KFC. Come and eat KFC. Baby, you and me. Ow! Jag älskar KFC, ni fattar inte. Okej. Okay. Jag måste bara säga att jag tycker det är så bra av Thailand att tänka på oss som inte kan skära frukter. Sen är de skär frukten till en. Alltså när jag köper en mango i Sverige. Jag vill på att säga Skåne som att det var ett eget land. Vet du, jag stämmer på folk som bara, har ni en annan tid i Skåne? Man bara, nej, vi har samma svensk tid som du. Så jag kan inte skära frukt, alltså nu vet inte jag vad detta är för frukt, men det är så jättekul att säga det. Kör first impression. Så vad är det för något? Om man med en gaffel också så har de liksom skärt upp sig. Slipper man skära upp själv, alltså fattar. Fanns det på kinesiska? Smakar ingenting. Ja, jag tycker bara det är gulligt att de liksom skärt upp det så slipper man göra det själv, ja. Åh, oh, kock. Hallå. Hej, hej! Jag skojar. Nu är det en ny dag och nu är vi på stranden. Och jag har hittat en pojkvän. Jag har halva inne. Ja. Ni fattar att han vinkar till mig hela tiden. Du har halva inne. Nej, det kan jag inte ha. Nej.
Han kramar mig. Så att vi är liksom snart tillsammans. Vi har kommit så långt med vårt förhållande. Ja, och han frågar om vi skulle gå ut ikväll. Ja, och jag kunde inte engelska så jag svarade inte. Åh, vi är så gulliga tillsammans. Och så säger jag, she's too young to go out. Och då säger jag, no, I'm 22. Nej, skojar. Nej, säger han, I take care of her. Nu kommer han filma. Jag filmar mig själv. Jag kan inte filma honom. Hjälp mig. Hey, hey! Hello. Tonight, go with me. Dinner. No. Why? This is my girl. Me, my girl. No, this is my daughter. I'm joking. Okay? Men fan, mamma. Yeah, du förstår allting när jag sa att jag var ung. Nu förstår du, mamma, allting. Nu är det slut mellan oss. Så mamma sa att jag var för liten och du drog han. Så nu är det hennes fel att jag är singel igen. Nej, men jag tycker det är lite kul. Ni får inte göra, ni får inte säga att jag är ung. Så jag hade ju halva innan. I've been loving you. Ja. Min bästa. Han pussar mig på handen. Oh my god, jag är pojkvän. Han skakar hand med mig hela tiden. He wants me, mamma. Say why you over there looking at me? Gonna meet my nay. Valio. Nej, det blev fel. Me to the hotel. Wow. Take me to the hotel. Okej, sexy frilla. Ni ska få se vårt fina ingång till vårt fina hotell. So Tumblr. På väg. Vi ska tydligen se en monkey show. Lite tvek på den. Jag gillar på inte min apor. Sida. Ja, jag gillar ju djur för mycket, men jag gillar inte djur. Jag är rädd för att de inte har det bra, att de ska utnyttjas. Mm. Ja, det är vad gullig hon är, va? Ja, ni kommer få se allting. Hallå, hoppa. Nej, jag vill inte filma honom, han kollar på mig. Really bitch, really? Var det tuntigt eller? Så nu är vi och kollar utsikten. Jag ska bara säga förlåt för jag inte filmat någonting. För att alltså, jag gillar inte att filma på sofa. För att jag tyckte inte de behandlar djuret så bra. Helt nej. Ärligt for my heart nu. Jag skulle ha krokodil. Krokodil. Krokodilshow. Och de står och petar på krokodilen och så. Men, ja,
Alltså jag vet inte vad de egentligen gjorde, men det såg inte bra ut i alla fall. Alltså jag som inte ens är en djurvän, alltså så, jag har inget emot djur så, men ni fattar vad jag menar, jag gillar inte djur. Men jag tyckte inte det var kul att se på, alltså så. Så jag filmade inte så mycket, vi blev lite ledsna faktiskt. So lite that's sorry. Why, that's why we're not filming, men oh. And we're sorry. Jag hade ingen på gång, annars hade jag följt efter. Okej, men vi hörs. Skriv sig utsikten. Hon har tappat hatten då, va? Där har vi varit. Ja, det är Big Buddha-statyn. Hej, jag vill bara säga förlåt för att jag inte vloggar så mycket, men under de två senaste dagarna så har jag haft jättegrov ångest. Så det är inte så att jag vill hålla på och visa när jag gråter och är ledsen och jag är på ganska dåligt humör. Jag trivs inte så bra. Alltså, whatever, jag vill inte börja gråta nu. Jag gillar inte att gå runt och filma mig själv och prata med en kamera när folk stirrar på mig. Jag hatar att vara ute bland folk. Jag hatar att bli utstirrad och allt det där. Så jag mår verkligen inte bra. Och alltså det är inget med Thailand så. Det enda, alltså jag älskar Thailand på riktigt. Ni fattar inte hur folk, alltså schyssta folk är här. Alltså det är helt sjukt. Det är helt annorlunda från Sverige. Alltså det här är drömmen att bo i. Alltså hade jag varit bra internet här hade jag aldrig dragit härifrån, jag svär. Jag hoppas i alla fall ni förstår. Jag ska försöka vlogga de sista två dagarna jag är här. Men det är svårt att filma sig själv och leka glad och yippie-kajay och motherfuckers yes och sånt där. När jag mår som jag mår och kan helt enkelt inte koppla av. Alltså det är stress i mitt huvud. Jag trodde kanske, men fan en resa. Fan nu tar vi det lugnt ju va. Nu tänker vi inte på allt annat, men jo. Jag kommer aldrig kunna komma bort från de tankarna jag har just nu. Jag hoppas i alla fall att ni mår bra. Så hörs när vi hörs. Och det skulle betyda guld för mig om ni förstod. Nu ska jag försöka sova. Godnatt. Och nu är det ny dag. Och nu ska vi bara ner till stranden. För att vi har bara denna dagen och imorgon på oss. Och jag har inte blivit brun. Så att jag måste bli brun. Alltså det är liksom pinsamt att komma hem till Sverige. Och bara hello, jag ser ut som en snöboll. Alltså nej. Så nu ska vi bara till stranden. Och jag ska hitta min pojkvän. För jag hittar inte han. Jag hittar inte han i förrgår. Jag hittar inte han längre. Jag är jätteledsen. Jag måste hitta han. Jag saknar honom. Och sen kommer vi nu vara på stranden imorgon också. Så att det kommer att bli liknande videos. Men jag filmar det jag kan. Men jag har redan filmat det. Så det är inte jättekul att se. Men I do my best for you. Röst, jag har fått ett munsör här. Så att jag kan inte pussa min pojkvän om jag hittar han. Ja, vi får se hur det går. Det ska väl bli roligt. Jag hoppas verkligen att jag hittar min pojkvän. I miss him so much. Nu är det kväll och jag sitter och äter McDonalds. Ni trodde jag skulle säga KFC, men nej, jag vill faktiskt äta McDonalds också. Ja, nyttig helt i då. Jag är faktiskt helt i, alltså vet ni hur mycket smoothies man dricker här? Alltså, deras smoothies är så fucking goda. I alla fall, jag hittade min pojkvän på stranden. Det var han jag flög med, my boyfriend. Okej, alltså han är inte min pojkvän, men jag gillar honom, okej? Jag vet hur gammal han är, så att nej, det är ingenting. Men alltså, han är så charmig. Fast han inte är så jättesnygg så är han ändå så här charmig. Alltså, jag diggar honom. Och sen kom det en annan kille fram till mig. Och han pratade engelska med mig. Och jag pratade svengelska, jag skämde så jävla mycket, men skitsamma. Han frågade om jag hade Facebook. Och jag gav han min Facebook. Men han har inte skrivit. Så att... Det var den love storyn. Så nu sitter jag och kollar på såna här story times. Ni vet, när folk bara, det spökar hos mig. Så att det är inte så smart för jag själv på hotellrummet. Så jag är ganska rädd. Imorgon är det för sista dagen och då ska vi också bara vara på stranden och ska vi se bio. Vi får se hur mycket jag filmar. Men annars hörs vi när jag kommer hem. Vi måste bajsa, det blir fett bajsnödig. Förresten har ni sett vilken stor jävla kola.
Sån har ni inte sett förut, vänner. Just det, äter pancake också. Så jag kommer sakna min pojkvän jättemycket. Han är inte min pojkvän, men jag gillar han jättemycket. Jag kommer sakna han. Han är så snäll mot mig. Han tar hand om mig. Han är så gullig och han är så brun och fin. Och... jag älskar honom. Han kramar mig när vi flög och han tog mina händer så att jag skulle hålla ut dem som Titanic och så höll han i mina händer. Åh, han är så fin. Han är så fin. Var den fin? Den här var ändå lite Tumblr, va? Här är han. Jag älskar han så mycket. Han är så jävla fin, vet du dig. Oj, oj, oj. Mufasa. Let's go to the vatten, bitch. Vatten. Let's go to the vatten. Jag hittar min pojkvän igen. Hello mate. Hello mate, do you go to a swim tour? Vill ni se den nya bilden på mig och baby? Jag lägger in den här. Sitter ni med mig och lite, va? Hello mate. I do want to go for a swim, mate. Men jag kan inte gå med ett selfie-stick själv. Det är jätteforever alone. Nej, det är inte okej! Hello, mate. How are you doing? It's nice to go for a swim with you. Jag har lärt mig jättemycket engelska faktiskt. Ni vad myggbett heter på thailändska? Mosquito. Vet ni vad min pojkvän kallar mig för namn? Han kan inte säga mitt namn. Han säger Toa. Vilken bra relationship vi har, va? Jag får liten BH. Siffran ser mina bröst, you know why. Du smal BH, du smal BH. Hello, mate. I'm so ugly. Ping pong. Bob Marley, Bob Marley. Vet ni om de säger Bob Marley? Bob Marley, Bob Marley. Vet ni, mamma blir åksjuk i vattnet. Tecken på att hon snart är 40. Ja, det fick jag ju inte säga här framför alla människor. Det här långa huset is our hotel. Oh nej, jag fick inte säga mig. Hotel. Hello mate. Hello mate. Where is my honey boo boo? I can't find my babe. Okay, I see him. Nu ska jag och babe gå och pingponga. Skoja. Jag skämtar bara med er. Nu sitter jag och spinkar mig och jag ska snart 2 timmar till flygplatsen och jag har lite panik för jag ska sitta på ett flyg 11 fucking timmar. Ja, ni vet. Och städerskan på hotellet har snytt mina Nike Air Force som kostar 1000 fucking spänn, så att jag har inga skor heller, så jag måste åka hem i typ flipflops. Men, och jag har typ inga skor där hemma heller, för jag har bara de som passar. Men ja, alltså jag har gråtit för att mina skor borta. Eller jo, jag är klart jag är skitledsen för att vad fan. Fan, det är för jävla stil att ta mina skor. Men what the fuck, vad fan ska jag göra? Men alltså jag har verkligen panik inför flygresan. Och det finns inte så mycket mening. Alltså jag kan vlogga, så jag vet inte vad jag ska. Whatever, vi har sett. And I'm finally home, yes! Oh my god! Klarade flygresan i 13 timmar. 13 timmar! Ja, det var ganska hemskt, men I did it. I fucking did it. Alltså, fattar ni hur stolt jag är av mig själv? Alltså, erkänner att ni också är stolta av mig, hoppas jag, annars jävlar. Nej, jag skojar. Nej, men alltså, jag tänkte bara avsluta vloggen. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Alltså, jag hade det jättemysigt i Thailand. Då har ni chansen att åka dit, så gör det. Alltså, riktigt. I början, alltså, jag hatade istället för att jag... jag hatar förändringar, alltså jag hatar när saker är inte som du brukar. Och när allt bara blir helt så konstigt. Men alltså riktigt, I love that ställe. Alltså jag saknar min pojkvän. Och jag vet ni hur jobbigt det var att säga hej då till honom. Alltså, och han vinkade till mig på stan och han bara hej då. Och när jag gick liksom, vi vände oss om samtidigt och vinkade. Alltså det var som i en film. Alltså fy fan, och jag saknar honom så mycket. Alltså jag grät typ igår för att jag saknar honom. Men annars älskar jag Thailand. Alltså folk ler åt den. Alltså folk fucking ler. Alltså fattar ni, de ler. Ni vet i Sverige, det är sällan någon ler mot dig. Bara så. Riktigt, man kunde gå ut utan att folk ska bitchblicka dig. Alltså folk gav en komplimang och alla bara, oh my god, beautiful eyes. Jag bara, beautiful you are. Okej. Så. Nej, men alltså folk är verkligen så jävla trevliga där. Så det är sån skillnad mot Sverige, alltså verkligen. Bara det att folk ler är bara så chockerande. Alltså när jag såg att folk log emot mig när jag gick förbi, jag bara... det händer oftast inte i Sverige, tyvärr. Du kan liksom ha på dig vad du vill, för det är inte en jävel som bryr sig. Alltså, du får liksom ha på dig vad du vill utan att någon ska kommentera det eller kolla konstigt på det. Alltså, ingen bitchblick här, förstår du? Ja, och det är smoothies. Man kan bara ta en smoothie och allt är så billigt och det, fan, det är gott och varmt och du kan bara gå ut din tröja utan att... nej, det, jag älskar det.
Och sen har de stripper också för att, åh gud, jag älskar stripper. Jag vill bli en strippa ju. Jag vill bli en hora också. Om jag inte har något jobb så ska jag bli en strippa och en hora, det har jag sagt. Bra förebild till Tove Helgesson. Nej, men ni behöver inte göra det, men jag ska bli det sen. När mitt YouTube-ande tar slut när ni har tröttnat på mig. Men fan, jag ska avsluta vloggen. Förresten, gilla detta klippet om ni vill ha en prova testa thailändsk godis, för jag köpte lite konstiga grejer. Så då tänkte jag kan testa en video, men alltså bara om ni vill, annars gör jag inte det. Hell no, jag slipper gärna. Och om ni vill ha en Thailand haul, alltså jag köpte inte så jättemycket, men ni kanske ändå vill ha det. Okej, gilla i så fall, och kommentera också, för det kan vara bra att veta, ja. Okej, och nu ska jag gå live på Periscope, för det har jag inte gjort på väldigt länge. Jag ska se om folk har saknat mig, ja! Fy fan, vad äcklig min tunga ser ut där. Hoppas ni gillar vloggen, fast den var fett dålig, men jag är inte van vid jag är inte van vid att vlogga, jag gillar inte att vlogga för att det är pinsamt när alla kollar på mig. Okej. Inte för att folk kollar på en när man vloggar där nere, man kan ha en jävla kamera och trycka upp i ansiktet på folk. De bara hej! Okej, hej då, puss, puss. Nej, vad fan säger du? Jag hoppas ni tyckte videon var jätte... Nej, jag måste göra med båda händerna så får jag panik. Jätterolig och jag ses nästa. Puss, hej då, mina salsmussadosa. I love you!